Fosie kyrka är byggd på 1100-talet på Malmös högsta punkt, 37 meter över havet. Församlingen var från mitten av 1500-talet fram till att Skåne tillföll Sverige prebende åt Köpenhamns universitet och på kyrkans östra gavelmur finns en inskrift på latin som berättar om en ombyggnad av kyrkan, och som översatt till nutidssvenska lyder ungefär År 1615 efter Kristi födelse lät Köpenhamns universitet genom förvaltaren C.H.J. Longmontanus utvidga kyrkan. Även i slutet av 1700-talet skedde en ombyggnad av Fosier kyrka och när kyrkan ansågs för liten i början av 1800-talet uppfördes en större tillbyggnad på norra sidan. Men det nuvarande utseendet fick kyrkan vid en ombyggnad i slutet av 1800-talet då den förvandlades till en nygotisk korskyrka. Samtidigt ersattes tornets trappstegsgavlar med en spira. Det enda som är kvar av den gamla medeltidskyrkan är delar av långhuset och tornet. Dopfunten av sandsten tillverkades på 1100-talet av Mårten Stenmästare eller en elev till honom som kallas Oxiamästaren. Till dopfunten hör ett stort mässingsfat tillverkat i Nynnberg på 1500-talet försett med en skildring av bebådelsen. Ovanför altaret finns en glasmålning utförd 1896 av konstnären Anders Nilsson i Lund. Predikstolen är skapad samma år av August Lindvall. En äldre altartavla som är målad på 1840-talet av konstnären Kilian Kristoffer Soll hänger i södra korsarmen. En Mariastaty är skapad av Eva Spångberg i gamla Hjälmseryd utanför Vetlanda i Småland. Hon kallade sig förkunnare i trä och har utsetts till den viktigaste kvinnan inom Svenska kyrkan under 1900-talet. Kyrkans orgel byggdes 1974 av Anders Persson i Viken och är inbyggd i orgelfasaden från 1896. Kyrklockorna är båda gjutna i Malmö av Andreas Wetterholtz, storklockan 1728 och lillklockan 1768. Vid kyrkan finns också Malmös enda kända runsten, den så kallade Fosiestenen där vi kan läsa att stenen restes av Asbjörn till minne av sin gode kamrat och kämpe Dverg.